Ja, det var Haulund på plats till styrningen, så nu är det, ska vi göra vinklar. Och då gör vi bägge två. Ja, det är bara att fortsätta. Se glad ut. Ja, då ska vi säga här, då fortsätter vi ju med del något. Jag kommer inte ihåg vilken del det är. Som sagt, jag vill visa så mycket som möjligt då. Som sagt, jag har inte tid att liksom göra andra filmer heller bara för att ha en YouTube-sida, utan det blir mitt verkstadsliv, och det är ju här nu och det är helt här. Och det är ju jätteskönt att ni är så många som vill titta på alla momenten. Det är jag helt stum över, att ni inte tröttnar, utan ni är med här och vi kämpar oss framåt och försöker få ihop de här röstlagningarna. Och förhoppningsvis så lär jag någon och hur man kan göra, och jag lär mig själv vad är man ni skriver i kommentarsfältet, som sagt ju. Det är det allt handlar om, livet är ett evigt lärande ju, så att nu har vi borrat de hålen där, så nästa blir nu att vi ska göra, man ser här, sitter då en förstyrning här, den ska göra så och så där nu. Sen ska vi borra de hålen igen, där, och sen så då, när förstyrningen är på plats så ska vi göra den förstyrningen där, och sen ska vi sätta dit bultarna. Det får vi absolut inte glömma. Det blir jobbigt annars sen att sätta i framvagn. Då får man lösa bultar och det. Så att man inte målar den utan bultar. Så det blir projektet nu, är att göra listorna. Och det blir ju samma på andra sidan, ska lösa en list. Så det fortsätter vi med nu. Då har vi den första färgen, men hellre det är man har för långt emellan och när man svetsar och den öppnar sig, tycker jag. Så den kommer nog inte trilla i första taget. Då ska vi bocka den, så ska vi se. Ja, okej, då var den sidan färdig med vinkeln och det blev ganska bra. Han passar bra och den sitter där han ska, så kallad. Den släpper ju aldrig med de svetsarna. Nu nästa blir att göra förstärkningen vid styrningen då alltså. Ja, för er som såg förra avsnittet så gjorde jag ju en tejpmall på den här förstärkningen som sitter över styrningen. Något man kan tänka på de gör tejpmallar är att man använder mycket tejp som man inte tejpar bara en gång, utan jag brukar lägga en 2-3 lager över så att man kan, så den blir liksom stabil när man ska använda den. Man kan se här när jag, annars är det bra med tejpmallar, det blir ganska exakt. I vissa läger. Jag använder lite olika vad som passar för den. Ja, då var även förstyrningen klar här med svetsprimer på bägge sidorna. Och det är tid att svetsa dit den, stansningen färdig. Så det är bara på det. Ja, det flyter du på. Då har vi även förstyrningen färdig till styrningen. Så nu nästa blir ju att göra kofångarfästet. Tar vi den en gång så är vi färdiga här i fronten och så jobbar vi oss bakåt, så blir det nu bra. Ja, då ska vi se om vi får dit den här till kofångarfästet. För er som har sett filmerna innan så gjorde jag ju en pappersmall på hur, vilken vinkel jag skulle ha där. Och som tur var så hade jag Phantom sparat den så jag hittade den. Det är ju skönt alltid man gör det. Det kan bli lite se och så med det. Den vinkeln hade varit lite svår att ta fram annars. Nu har jag ju andra PV att titta på, men ja. Som sagt, man har alltid igen att göra, förbereda sig och vara noga när man börjar riva ner grejer. Men då är den också på. Där kan man säga då att han är lite sned och så att jag lägger på pappret och visar att den ligger där han ska, och han är lite sned i förhållande till rambenet.
Ja, då var det klart. Då ska det svetsas. Ja, då brukar det se ut så här. Det brukar vara avlångt det här hålet ju när det här ståget har liksom börjat glappa och så slitit mer och mer. Så att, då ska vi se, när jag har satt väck brickan här så ska vi se om vi kan göra något lite snyggare konstruktion. Det hade gått med brickan, men nu har vi lagt allt det här jobbet så fortsätter vi och lägger mer jobb i det. Ja, då börjar jag med att jag ska slipa upp hålet här nu med en nålfil. Så att jag får hålet lite större och lite rundare. Så det blir nästa projekt att göra det då. Ja, det var hålet renslipet och öppnat upp så att jag får dit det här, den rörbiten här. Då ska den ju brännas dit så hårt som jag kan. Och sen ska den slipas så får vi ett rund. Ja, då betraktar vi den här sidan som helt färdig. Det var ju kofångare, styrning, framvagn, kopplingsstag, laga där, svetsa där. Så den är helt färdig. Då är det tid att attackera andra sidan. Det blir ganska tjusigt, det tycker jag. Alltså, ja, jag lägger oss mycket tid i det. Eftersom jag har all tid i världen så kan jag göra det ju. Det är ingen människa som jagar mig här att det ska gå fort. Så att, ja, då är förvarssidan färdig och då ska vi börja på den sidan. Jag tänkte jag gör så på den sidan. Jag visar liksom bara hur jag gör. Och det som nu jag inte har gjort på andra sidan, det går liksom igenom. Så att, nu ska jag börja med... Här är ju också en by som inte var på andra sidan, för det, där var det en fin tid för. Så där kan ni ju vara med när vi gör den bygen. Den ska vara 300 mm lång, den plåten och bygen över. Så då börjar vi med det. Så ska vi se om vi kan få ihop den. Idag är det mysigt att ha en bilhobby. Man säger att det är väl, kan det vara 3-4 grader varmt ute och ösregnar och blåser och vi går här in i verkstaden. Det regnar inte och blåser på en i varje fall. Så det här är rätt, nice att gå här nu och pilla lite på eftermiddagen och kväll. Och vad skulle han vara den plåten? Då ska vi göra den, ska vi se om vi kan få den till den byen och sådär. Ja, då ska vi se om vi kan få den plåten till passa där. Och då har jag gjort min tändmall här igen så att jag ska bara rätta den lite grann så att jag är nöjd med den. Jag ska säga jag har inte slipat där väck svetsarna. Så jag får göra det innan jag gör tändmallen. Så jag har någonting grovt att gå efter. När vi tillverkar den början då. Ja, då ska vi se här. Då vill vi ju ha den till att bocka sig så. Då ska, plåten ska sträckas. Va, nu. Där är en krut. Så. Han ska sträckas istället. Du, vi kan ju börja. Vi börjar sträcka han i den ytan här. Så ska vi se. Det är rätt, alltså, alla gör vi olika, va? Men jag tycker det är rätt skönt när man håller på. Man gör någon referens var man ska börja. Liksom. Ja, då ska vi se. Ja, då ska vi se här om vi kan sträcka den här plåten. Nu har jag aldrig provat, jag har inte provat 1,5 mm med den här med kompressormat. Men vi ska prova och se. Jag tar lite längre ut där, va, så jag börjar. Ja, det var absolut inga problem med 1,5 mm. Så efter första försöket. Jag har fått en lite översträckt där. Va? Men vi ska sträcka han lite grann hela vägen. Och när vi sträcker den där så kan han rättas lite där. Annars får jag krympa tillbaka han lite grann där. Va? Så
Då ska vi se hur det blir. Ta inte så hårt, så ska vi se, där kommer han. Som sagt, här är lite oerfarenhet här nu när jag har, vad heter det? Jag har precis börjat med den, så jag har sträckt det för mycket. Va? Så nu måste vi krympa tillbaka lite. Då kan man säga här att det närmar sig drastiskt nu. Det är inte mycket kvar. Nu gör jag det manuellt. Va? Ni kan följa med, så ska vi visa när jag gör det manuellt. Jag tror han är bra. Känslan säger han det. Vi får gå bak och titta igen. Tittar han. Förutom där ska han ta oss lite grann på det hållet. Va? Det ska vi göra nu, så ska vi se. Får ni följa med här? Hoppas ni inte blir röra. Alltså det krävs ju lite träning här med den kompressor. Ni ser där, jag sträckte här för mycket. Va? Man kan ta små steg med den också. Det är inte förvägat. Ja, där blev han. Nu är han rätt. Nu kommer jag till blända ut och yra här. Jag ska ta det så lugnt jag kan. Så, det var bara lite grann. Nu sitter han. Den är i stort sett helt perfekt. Vi ska gå bak och titta på bilen och så ska vi se. Ja, och där sitter han som ett plåster. Det var ju väldigt trevligt. Alltså, det var inte mycket jobb. Som sagt, jag är inte riktigt intränad på den här kompressordrejen, så att jag sträckte för mycket. Det är sådana krafter där, det trodde jag inte, det var roligt. Så jag fick gå och krympa tillbaka lite grann i min manuella krymp. Men det gör ingenting, för det var... Alltså jag kan säga så mycket att det tog kanske, högt räknat, 5 minuter att göra den böjen. Och det får man ju vara nöjd med. Utan någon ansträngning, utan den... Ska jag bara träna in mig lite mer, så kommer det bli jättebra i den tryckluftsdrivna. Ja, då var bägge de två färdiga till att bränna på plats. Som sagt, jag återkommer igen senare. Det är ju ingenting att titta på detta en gång till i samma film när jag svetsar på förstyrningarna här. Så att, ja, då är fantom även detta rambenet färdigt. Så det betyder då att hela framvagnen, så kallade rambenen, för jag har en grej till att göra som kanske inte för filmen. Jag ska byta de bultarna där inne, och så har jag MT överallt, så jag inte har lite tom och lite MT, så kör vi MT överallt här, så blir det lätt. Vi monterar ihop bilen en gång i tiden, men det blev inte så dåligt tycker jag. Den sidan var ganska fin också. Då gjorde vi vikningen där också i få ihop det så det passar. Ja, då blev även rambenen färdiga. Då är vi ju färdiga med hela bottenplattan. Bägge rambenen, ramröret är färdigt också. Känslan samma är att vi fortsätter här framme, så jobbar vi oss bakåt. Det gör vi. Vi fortsätter bakåt här nu i lugn och ro, så ska vi se vad vi kan göra nästa gång. Jag har inte riktigt bestämt mig nu. Jag får ta en liten fundera på det. Va? Så att... Men vi fick även kört lite med den luftdrivna krymp på sträcket. Ni fick se hur effektiv man var även i 1,5 mm plåt. Det var ju positivt. Ni såg även att man kan lira liksom. Det är inte bara ett stråk att den går ner och slår, utan man kan ta det väldigt lugnt och lyfta foten, och så lyfter jag foten så släpper jag trycket, så han går inte ner och vänder liksom. Va? Så att det är jag supernöjd med, om det är någon som vill bygga och känner det, tycker det är skoj. Jag tror att man ska ha en kolv. Alltså storleken på kolvhuset gör ju att du samlar mycket luft, som jag får för mig. Va? Och det ska man försöka ha, tror jag. 100 spänn på Tradera, det kan man inte klaga på. Det är lördag. Ha en fin fortsatt helg. Ha en fin fortsatt vecka. Så hörs vi förhoppningsvis nästa lördag.
nu ska jag på min helvhärmor igen här, jag tänkt. Så ha det bra, hej på er.